Jag står just nu här i Frigiliana utanför rörsockersirapfabriken, eller Miel de Caña om man föredrar det. Och den har sitt ursprung från 1600-talet. Så följ med så ska vi få veta mer. Jag möter Francisco som är ingenjör här på fabriken och får smaka på denna söta Miel de Caña. Yeah, I mean, why don't you?